Då man åker långt ut, ljud rätt fram. Jag hänger på bra. Bra tempo i finalheatet. Jag är nära. Stefan får ta i lite grann nu. Ja, Lindström är taggad och håller snålt in i spår och vet att det gäller att ta den kortaste vägen runt svängen. Stefan åker långt ut och åker fort där ute. Han har bra is, bra fäste där ute. Och det är en fin duell som vi ser i A-finalen. Vi närmar oss snart bara ett varv kvar. Där fick Stefan lite sprätt. Pia närmar sig. Nu är det växande. Det är hemmaklubbens synvinkel sett. Och det man nästan jämstyrer så Pia kämpar. Och Stefan ligger på ytten. Och där rycker Stefan in genom den sista svängen. Det är fortfarande en helt öppen fråga. Ska det bli Stefan Svensson eller ska det bli Pia Lindström? Det blir Stefan Svensson! Vilken rysare! Applåder och massornas jubel. Så det här sänder ner till Örvik Center.